Tjena allesammans, det är Jimmy här. Vi kör lite gameplay slash commentary på Call of Duty Ghost. Jag har Call of Duty Ghost idag, kör vi en Chemstrike Fail faktiskt. Det är 19-0 med AK-12 på Tremor Solo. Jag dör en gång och det är så här. Och sen går jag 19-0 och dör av någonting äckligt som ni kommer få se. Som tack vare det så inte jag gillar Ghost så mycket. Men jag har min... Min PC-mic och se hur det går. Om det är faktiskt bättre ljud så skriv gärna i kommentarerna och se om det är bättre ljud eller inte. Men idag har jag faktiskt tänkt inte snacka om gameplay faktiskt. Idag har jag tänkt snacka om typ några frågor bara till er som är super på min kanal. Först av allt tänkte jag bara säga tack, hej alla nya prenumeranter som har prenumererat. Jag har fått på typ 30 subs efter min Hipfire Moab och det är ju så sjukt alltså. Kan inte tacka er alltså för er support. Okej, men jag kan bara gå in i topicen. Jag har funderat ett tag och jag frågat några personer som också tycker det är en bra idé att om jag startar en topp 5 serie, alltså typ som Tapes gjorde förut, alltså topp 5 topp 5 kills of the week, topp 5 kill cams, alltså topp 5 overall alltså. Jag har tänkt att börja med det. Det enda ni behöver göra är rekorderklippet i HD-kvalitet. Det är det enda som är det som behövs. Om inte ni har ett capture card, har ett fint klipp eller någonting, och ni är på PS3, så kan ni ju fråga mig så kan jag ju kolla och rekorda det. Ni som är på Xbox kan ju rekorda det, och ni som är på PS4 kan också rekorda det. Xbox One är ju Xbox och ja. Typ den här serien kommer vara baserad mest runt er prenumeranter. Det kommer kanske vara någon från typ mig om inte jag har så många clips, men det är inte så ofta. Men jag hoppas jag kan få in så många clips som möjligt till själva topp 5 eller topp 5 det där, topp 5 kills weeks, topp 5 kills at week och sånt. Det spelar inte roll var du ifrån, hur gammal du är, hur bra du är, men jag tror inte jag kommer få så många clips, men de ska i alla fall vara bra. Inte så typ en kill och sen typ 30 sekunder senare så får du typ 3 kills efter sånt. Nej, jag tycker max 30 sekunder faktiskt. Så du kan ju också rekorda med, om du är på MV3, Black Ops 2 kan ju rekorda med gameclip eller vad det heter och lägga på Facebook eller lägga på YouTube. Så kan jag bara kopiera den eller ladda ner till min hårddisk och så är allt klart. Det är inget mer. Det enda ni behöver skicka det är att lägg den något typ olistad eller något sånt, eller offentligt på er kanal om ni lägger upp det på YouTube. Så kan jag bara ta det och ladda ner det. Annars kan jag bara skicka det till min Gmail som är madeinsweden311@gmail.com. Ja, det är så simpelt. Alltså man kan ju det utan till alltså. Ett tag sedan gjorde en ny video, eller hade lagt upp en video. Jag har inte haft motivationen, jag har mått lite dåligt då. Typ när jag vill lägga upp den så blir jag typ lite så här. Jag vill inte, sen när jag ska börja rekorda. För den här är typ 50 gånger i den här kommentaren. Alltså i rad alltså, inte i rad då, men typ gå och försöka göra och hit och dit. Och samtalsämnet blir typ kass. Jag var nästan klar med det, men jag gillar inte själva samtalsämnet. Så jag sa nej, vi gör en ny kommentar idag som ett bättre samtalsämne. Mobile Challenge går ju upp. Jag fick min Magnum 6v6 solo till Jemmoweb på Dome. Eller på C-Town faktiskt, solo. Jag kör ingen väst, eller det blir inget spår för det solo. Alltså aldrig ladda möben kommer ta tid för, ja. Det är en svår möb. Så, alltså i varje challenge-video kan ju skriva i kommentarsfältet vad för vapen du tycker jag ska köra. Så går jag för det, för det är ju challenge. Det kan vara vad som helst. Inte såhär typ ACR med red dot. Det är ju inte en challenge. Till exempel AK med thermal och silencer.
eller MP7 med Thermosight. Jag försöker gå med P90 Thermosight, men det, alltså, det är knasvårt alltså. Men jag soundar jättemycket i den här byggnaden och jag kommer ju enkelt till, men som ni hör nu så har han Oracle. Och skulle, jag hade inte den här perken som gör så att man blir osynlig för Oracle, som är tråkigt. Oracle är ju för OP och alltså det här skulle varit en enkel kem. Alltså en som tog hela matchen skulle varit en kem, för jag soundhållade sönder i 6 minuter. Men hoppas ni gillar den här videon. Gameplayt börjar närma sig slut. Jag sitter ju campar ut den här killen som sköt mig. Men ni kommer ju få se nu att jag dör på ett olyckligt sätt. Men tack för att ni kollade. Gilla, kommentera, favorisera och prenumerera. Då ses vi i nästa video. Peace.